Den digitala världens möjligheter är ju oändliga. Men det faktum att inom bara ett antal år kommer att saknas 100 000 ingenjörer och yrkesutbildare inom teknik i Sverige, det är en riktigt skrämmande prognos. Och den här har fått oss att inse vikten av att dra vårt strå till stacken för att göra skillnad. Ett led i det är att lyfta de många digitala föredömen som rör sig inom olika instanser i samhället. I denna serie möter jag, Peter Hellgren, några av vår tids främsta digitala influencers som på olika sätt dagligen driver digitaliseringen framåt på ett föredömligt sätt. Möt Per Holknekt, föreläsaren, entreprenören och livscoachen som gett LinkedIn ett nytt ansikte och färgat om hela dess värld. Sofie Lindblom, entreprenören som brinner för innovation och jämställdhet i IT-branschen. Alexander Perleros som med sitt entreprenörskap öppnat upp nya dörrar inom pensionssfären och som med sin podcast Framgångspodden drar till sig 1,5 miljoner lyssnare varje månad. Frida Boysen, digitalchefen som sätter ner foten när det kommer till digitaliseringen inom skolväsendet. Och Isabella Löfvengrip, en av vår tids främsta digitala influencers och entreprenörer som ritat nya stjärnor på e-handelshimlen. Alla dessa inspirerande digitala influencers har jag förmånen att möta i denna serie. De har fått mig att inse att vi tillsammans kan göra verklig skillnad och skapa sammanhang i en digital värld.